Nu är det dags att gå ut. Nu sover vi idag, grabben. Kisen har legat bingat. Ska vi komma med och vatta lite i växthuset, klågan? Och kolla upp hur det ser ut där. Kom. Mito. Mito. Kom. Här finns det fröer. Men då färgar de där. Så vi frågar gurkor här också. Kanske lite mycket frö, men de har varit för övermogna de där. De är bättre att bli som frögurkor. Kom. Giso. Giso. Hit vidare. Är det en fågel där inne? Ja, det är en fågel. Hittar de inte ut. Öppna dörren. Det är en liten pippi. Det där är en liten sort. Vad är det för sort? En hjärtsmygg. De hittar in men inte ut. Konstigt. Släpp i taket där så kommer de ut. Gott om tomater i år, det är bra. Jag tror det såg så klena ut i våras, men man väl kommer igång. Jag måste hinna hämta någonting och ta tomaterna i. En rutten gurka där också, jag måste ta den där. Ja, men paprikorna måste jag ta in sen, för de hinner inte bli någonting med annars. De har inte blommat än. Paprika, paprika. Det är en hel. Har blivit ruten. Ruten. Så öppna dörren där så fåglarna kommer ut. Tittar ut. Det är så förbannat. Dumma så inte tittar ut. Det är bra om inte katten ser att den fågel där inne, för då blir det cirkus. Klättra på de här plantorna. Här Lars! Äkta majonnäs! 5 kilo! Finns att köpa någonstans.
och hackad på squash. Äkta majonnäs. När de är så här mogna, Lars, då smakar det tomat om dem. Skalet, det är inte glansigt, det är grovskalat. Det är det gött. Hälsokost. Får mogna på plats. Jag får se om det blir så att man får ta in gurk i tomater sen. Där är ute. Man varnar för nattfrost. Än är ingen sån där så här inne som har blivit möglig. Det är bra det. Det är svart potatismugglad. En gren som var. En gren som inte orkar vara uppe. Tunga tomatos. Ska ta och hänga upp den där. Men då... Det är bra med de här krokarna. Här Lars, här. En av de här största ska jag låta vara sen. Så kan jag få se om det finns fröer i dem. För de är så förbannat dyra som slanggurksfröerna. Man får 5 stycken för knappt. Eller 4 får man. Ja, det finns ju andra paket med, men de är ännu dyrare. Ja, nu måste jag ha 2 händer. Tjingeling.